Okej, vad händer ikväll? Melodifestivalen! Vad ska vi dansa? Nej, shuffle. Vi ska se shuffla. Yes, vi ska träffa en fjärde gäst som inte är den ni tror utan en annan. Exakt! Surprise! Titta vem som kommer här! Jag kommer där! Zoomet! Alltså jag blev ju... Nu jävlar kör vi! Okej, vem vinner? Om vänta, men jag tror eller vem jag hoppas? Vem du tror? Jag har ju bara hört fyra bidrag. Okej, vilken av de fyra vinner? Viktor och Samir. Viktor och Samir. Sara, vem vinner? Och då kommer vi få klippa, vi måste tänka. Jag tror att det står mellan Benjamin, Mendes och Felix Sandman. Hans låt har gått jättebra på Spotify. Har det? Ja. Alltså, jag Felix han har med, han har flest streams av alla bidrag i år. Då röstar jag på Felix istället. Okay. Ella! Jag hoppas på Benjamin, jag tror på Benjamin. Men jag tror också att Felix kan ha bra. Mendes kan. Jag tror Benjamin vinner, före Mendes. Gå till bidrag nummer 5. Jessica Andersson. 8. Mariette. 3. Jävligt jämnt. Gå till bidrag nummer 6. Liam. Alltså Mendes. Mendes. 9,4% av röstarna. Vilket motsvarar 60 poäng. Gå till bidrag nummer Samir och Viktor. 4. John Ludvig. Alltså, Mendes. Mendes. 1. Mendes. 10% av rösterna. Det är utvar 64 poäng. Gå till bidrag nummer
Cute. Bra. Ja. Ärligt. Skönt. Ja, verkligen. Let's send another cute guy. Ja. Det kan gå bra för dem. Ja, det verkar bra. Var det den entrén vi gick in i? Ja. Okej, vad tyckte du? Berätta. Vad har du för känslor i kroppen? Jag är besviken för att Mariette inte vann. Ja. Jättebesviken. Men det var det bästa framförandet av alla, tyckte jag. Det var snyggt, det var välkoordinerat och det lät bra. Rolands? Nej, Mariette. Rolands var acceptabelt. Kunde det varit så mycket bättre? Ja. Kunde det varit en helt annan låt som var där och inte Rolands? Men alltså, Benjamin var lite skrikig. Det blev liksom väldigt hög volym. Alltså, oj, börjar bli gammal. Ja, det börjar bli väldigt gammal. Det är så gammal. Himla hög volym här uppe i Stockholm. Ja, det är jättehögt. Jag hör ingenting. Men du satt ändå liksom way up. Ja, jag satt skitökt upp. Ja. Jag hade också en högtalare typ där. Jaha, jag hade en ruta framför mig. En sån här skyddsruta. Så det var lite... Ja, lite... Nej, jag bara tittar. Jag kollar bara på Fan Freddy. Då har Kulturflatan, hon heter så, sociala medier, tagit en sväng om då började för hon skulle ner till Kista. Det var ännu en svensk video denna gång om Mellofinalen som var satans jämn. Damn! Himla jämnt och så. Trevligt. Men ändå lite... Mendes fick tredje mesta rösterna av folket och kom ändå sist. Då är det jämnt. Det är väldigt jämnt. Tack för att ni tittade på den här videon. Om ni vill prenumerera så gör gärna det. Kul, härligt att ändå hålla igång den svenska kanalen. Med kul innehåll och Ella som är med nästan varje gång. Gör då!